I dagens video så träffar vi David Perez, supertalangen som precis har blivit klar för italienska Atalanta, dit han flyttar själv för att satsa på sin dröm att bli fotbollsproffs. David har alltid, eller väldigt länge, varit en stor talang, och det ska bli väldigt intressant att höra vad han har att säga om resan dit och vägen dit. Jag vet jag har varit väldigt inaktiv, men det kommer bli ändring på det nu. Det kommer komma många fler nya videor med lagbesök och mycket annat. Det ska bli riktigt kul, så glöm inte att prenumerera och tumma upp videon. Nu kör vi! Yes, vi är i Supercenter. Det är den 27 augusti och vi är här med David Perez från Brommapojkarna. David, om ungefär en vecka, då händer någonting stort. När folk ser det här, så då är redan ute liksom, det är offentligt. Kan du inte berätta, vad är det som är på gång? Vad kommer hända? Jo, jag är klar för en klubb i Italien, så jag ska följa Dejans fotspår. Han har gett tips till mig om den här klubben och säger att jag kommer utvecklas mest där och sånt. Så just nu är jag i Supercenter och förbereder mig mycket inför Italien. Vilken klubb blir det? Det blir Atalanta. Atalanta, exakt. Det är ju en fantastisk ungdomsklubb, har jag hört. Ja. Jag har hört att de är typ som, alltså, som BP fast i Italien. Mm. De har inte jättemycket resurser. Ja, det är det Dejan har också berättat för mig. Det är därför det blir så roligt för mig att flytta ner. Liksom. Många känner till Dejan nu. Liksom, han har ju verkligen slagit igenom och har precis bytt till Juventus. Du känner ju han väl. Jag har spelat sen du var liten. Och han har, som du säger, han har spelat själv i Atalanta. Han bytte från Sverige till Atalanta. Och jag fick faktiskt snacka med honom förra året. Och då berättade han ju att det var ju tufft i början. Men att klubben har hjälpt honom extremt mycket. Mm. Men hur känns det för dig? Hur är känslan att nu är det dags? Liksom? Du är 16, född 04. Hur känns det att ta det här steget? Det känns som ett nytt kapitel i mitt liv. Jag har varit i BP nu i 11 år. De har lärt mig allt jag behövt. Och nu känner jag att jag måste gå ut i Europa för att visa vem jag är och vad jag går för. Liksom. Det är ju, mitt mål är ju inte att vara kvar i Sverige, utan jag vill bli bäst i världen. Liksom. Ja, David, du har ju verkligen varit runt en hel del i olika klubbar, vet jag. Ja. Du är ju 16 nu som sagt, men du har ju varit runt i många stora klubbar och liksom provspelat och så. Hur gammal var du när du började med det där? Första gången jag åkte utomlands var till Barcelona, La Masia, när jag var 10. 10, okay. Sen där har det bara kommit in klubbar som jag valt, de bästa har jag valt att gå till liksom, och testat på där. Men jag har aldrig riktigt haft åldern inne för att flytta. Men flytten till Atalanta nu, jag gör den för åldern, för att nu kan jag verkligen. Och för att jag får tipsen utav alla människor runt omkring mig. Speciellt Dejan som har gett mig tips. Som har sagt bra grejer. Ja. Men du nämnde Barcelona. Vilka fler lag har du varit när du var yngre? Jag har varit i Barcelona, Ajax, Arsenal, Inter, Juventus. Så det är, jag kommer ihåg faktiskt för typ ett år sedan när du hade varit i Juventus. De var jättenöjda. Du hade varit där och spelat. Tyvärr så fick jag en knäskada där. Just det kommer jag ihåg. Så det var lite synd. Men jag väljer som sagt Atalanta. Det grymt kul. Grymt kul. Men David, kan du inte berätta lite liksom om dig själv? Vad är din spelstil? Vad är för position? Och vad kännetecknar dig som spelare? Jag skulle nog säga att jag är en spelskicklig spelare. Jag gör min kille mot den. Jag gillar att vika in på planen, därför jag är vänsterytter. Och jag gillar att komma in mycket i planen och vara aktiv i spelet. Jag är jättebra på att hitta de här genomskärarna till människorna som kommer bakom backlinjen. Liksom. Ja. Mina medspelare. Du slår bra avgörande pass. Ja, exakt. Men en fråga, du är vänsterytter. Alltså, när man kommer upp nu, du ska liksom gå till en av världens största klubbar liksom, i Italien. Och du är vänsterytter. Vilken fot? Är du höger eller vänsterfotad? Jag är högerfotad. Men när man kommer upp i din ålder liksom och på den nivån, måste man kunna använda båda då? Ja, jag skulle nog säga att man behöver använda båda. Därför, om jag bara vore högerfotad, jag kanske fått en mot en mot målvakt, men jag har den på vänster. Då kommer jag slösar ju en sekund bara flytta över den. Så en sekund när man kommer upp i åldern liksom, det blir mycket, alla hinner komma ner och sånt. Så du kan använda vänster också? Ja, jag använder vänster också. När börjar du träna på det? Liksom? För det är många som, jag vet, alltså, jag är själv assisterande i ett norrklag, de är 13. När ska man börja träna på fel fot? Alltså jag har aldrig tränat vänsterfoten, alltså just idag ska jag gå och köra vänsterfoten bara. Utan det har ju mest kommit med träningarna. Man använder liksom exakt, i olika... Ja, den kommer då och då liksom under träningarna. Då, om det händer ett par gånger... Ja. Så blir den bara bättre. Så typ liksom. om du märker att du borde lägga pass igen med vänsterfoten, istället för att försöka krångla till och lägga med höger, så försöker du klara av den med vänster. Ja, då försöker jag klara den med vänster. Om man gör då sen när man är
i ung ålder, då sitter det sen liksom. Exakt. Yes. Yes, du är som sagt 16 nu och du har spelat i BP sedan du var väldigt ung. Du har, väl, har inte du fostrats där? Ja, jo, jag började i en klubb i Åkersberga, men det var inte lång tid jag spelade där, utan det var någon månad bara. Innan jag gick till BP, när jag var på väg mot 5 år. Ja. Så det var, jag var där i 11 år kan man säga. 11 år som jag åkte fram och tillbaka till Vällingby, till Bromma. Ja, varenda dag liksom. Så BP har blivit som ett andra hem verkligen för mig. Vad klubben betytt för dig? Du har fostrats där. De har ju fostrat många duktiga spelare. Dejan har fostrats där, som du känner. John Guidetti, Albin Ekdal, många spelare. Vad skulle du säga har utmärkt BP med? Vad har de gett dig som du har fått, som har hjälpt dig mycket? De har gett mig mycket. Jag har aldrig varit en riktig kille som försvarar mycket. Mm. Men jag måste säga att BP har gett mig mycket det. Försvarsspelare. Ja, försvarsspelare liksom. Och för att bli en komplett spelare så måste man ha alla delarna liksom. Men de har även gett mig de här att inte dribbla hela tiden utan att passa vid rätt lägen. Att inte passa hela tiden och dribbla vid rätt lägen. Allt de där liksom. Små detaljerna. Men ändå stora i slutändan. För när du var liten var du väldigt överlägsen. Det vet jag. Jag har sett klipp på YouTube. Du, liksom, du kunde ta bollen från din egna målvakt. Dribbla förbi alla och göra mål. Ja. Det är ju häftigt att du kan det, men har BP då hjälpt dig att när du kommer upp i ålder att faktiskt kunna släppa bollen i rätt läge och så? Ja, exakt. Det är det fina med BP, att de kan göra sånt med en spelare. Liksom. Alltså hantera alla typer av spelare, ja. Även om du är överlägsen när du är liten. Men vart spelar, alltså fram tills nu då, när du går till Atalanta, vilket lag är BP spelar i? Jag spelar U19, men tränar mycket med A-laget också. Jag har fått hoppa in i Svenska Cupen och i en match, vanlig match med A-laget också. Ja, men kan du inte berätta, jag är nyfiken, du ska ju som sagt flytta till Atalanta, det är Italien. Ja. Och du är ändå liksom bara 16, hur går det till? Åker du dit med familjen eller hur funkar det? Nej, jag åker ensam. Man bor där med spelarna, alla har sina privata rum. Jag kommer gå skolan där borta för att kunna lära mig italienska och få vänner och sånt. Mm. Så jag ser fram emot det jättemycket faktiskt. Dejan, när jag intervjuade han berättade att det var ju tufft i början. Ja. Inte kunna språket, de pratar italienska. Det är också en konkurrenssituation, men sen nu trivs han ju bra som helst. Ja. Han kan ju flytande italienska nu. Är du mentalt förberedd på det? Ja, jag ser jättemycket fram emot det. Jag ser det jätteroligt att göra det här steget i mitt liv liksom. Så jag är inte så nervös och sånt inför det. Betyder det mycket för dig att ha Dejan som en kompis som bor där i Italien? Och kan? Ja, det betyder mycket. Därför, när jag kommer ner dit så han har säkert berättat för sina kompisar vem jag är liksom, och ta hand om honom och sånt. Mm. Så, ja. Ja, det betyder mycket. Ja, exakt. Men skolan, du är som sagt född 04. Du skulle börja första året på gymnasiet nu. Mm. Vad hände med det? Nej, jag gick bara första dagen, men nu när jag ska flytta så kommer det inte hända mer. Därför jag börjar där borta istället, i Italien. Det är, du satsar liksom? Ja, jag blir ungdomsproffs nu liksom. Ja. Det känns jättebra. Men nu när du åker till Italien, det är ju liksom, det är en helt annan nivå. Du kommer möta spelare som håller en mycket högre nivå kanske än vad många i Sverige håller. Du kommer själv att konkurrera med spelare som håller en hög nivå. Hur har du förberett dig genom alla åren för att, liksom, för att din kropp ska vara redo för det här? För jag vet att du är känd för att jobba väldigt hårt. Mm. Du tränar väldigt hårt, du jobbar väldigt hårt. Men typ som Ronaldo har också den mentaliteten. Vad är det som du har gjort för att förbereda dig? Det har varit mycket tid på träning. Innan skolan har jag varit och tränat. Jag åker direkt från skolan till träning, kommer hem, sover. Så mina dagar har sett ut i 11 år typ. Alltså. Ja. Så mycket, mycket tid har lagts ner där. Liksom. Och jag kommer ner förberedd. Jag vet redan vad jag går för. Men jag känner mig extra förberedd för att jag får träna med A-laget. Med vuxna män liksom. Och när jag kommer ner dit så kommer jag köra med U17 som är samma ålder som mig. Ja. Så det känns...
Det känns bra faktiskt. Jag känner mig jätteförberedd. Har nästa varit så i vissa liksom, några gånger ibland att folk tycker men är han tokan, tränar så hårt. Liksom, och nu har det gett liksom, vad ska man säga, resultat att du har. Men styrketräning och så, hur funkar det? Hur gammal var du när du började med det eller annan typ av träning? Styrketräning på gymmet och sånt började jag rätt så nyligen med. Just för att jag vill inte stressa fram någonting onödigt, liksom, onödiga skador när jag var så liten. Liksom. Men jag har jämt kört mycket alltså, egen kroppsvikt, såsom armhävningar, pull-ups och sånt. Och det gör jag nu med Edvin. Nu ska jag, efter det här ska jag träna direkt med Edvin. Liksom. Edvin har ju kört en hel del med dig och du har tränat... Är det också rörlighet och smidighet eller? Ja, exakt. Jag kör allt en fotbollsspelare behöver med din. Yes, men du, kan du inte berätta då? Det är många som är nyfikna. Du kan ju såklart inte veta allting innan du är där. Men alltså, hur kommer en vanlig dag se ut där borta i Italien? Har de berättat någonting? Nej, jag har inte fått reda på något än. Men jag tror nog att jag kommer gå i skolan tills jag lär mig flytande italienska. Träning direkt efter. Och sen så kommer jag liksom försöka umgås med spelarna liksom, för att komma in i lagkänslan. Liksom. Finns det någon svensk där? Nej, jag vet faktiskt inte. Men du kan ju faktiskt prata flytande spanska. Kan inte det, eller jag vet inte, det kanske inte är så lika. Eller finns det någon fördel? Alltså när jag varit där, så när de pratar långsamt, så då förstår jag ord för ord. Då kan jag liksom sätta ihop det. Men det är inte så ofta de pratar långsamt. Alltså men det lär ju finnas kanske någon spansk spelare som kan spela eller snacka spanska. Och det är ju alltid bra. Men liksom, hur funkar liksom livet som ett ungdomsproffs? Är det bara fotboll som gäller från tidig morgon? Ja, det är bara fotboll. Det är fokus på maten, på kalorintagen och allt sånt för att liksom prestera sitt bästa. Sömnen är jätteviktig och allting. Du behöver inte sköta det då själv, eller? Du har väl experter som gör det, som lagar maten där liksom. Ni har väl ett träningskomplex? Ja, alltså jag kommer inte fixa någonting. Jag kommer få maten serverad och sånt där borta. Rätt mat liksom, rätt kost. Exakt. Är det flera träningar per dag? Är det så, hur gör man egentligen? Går man upp morgonen och tränar, har typ en paus? Nej, vad jag har fått höra så är en träning med laget om dagen. Men att man kör mycket eget på gymmet liksom, med tränare. Så jag har hört att jag kommer gå upp mycket i vikt i muskler. Så jag ser fram emot det också. Alltså. Liksom, hur känns det att faktiskt kunna satsa helt och hållet på fotbollen? Liksom, inte behöva tänka på andra grejer. Alltså, bara det fotbollen som gäller. Det är det jag har väntat på i hela mitt liv. Liksom, att få gå ut skolan och få göra det jag älskar mest. Liksom. Så det här är som ett vanligt jobb för mig just nu. Ja, fantastiskt. Ja, men David, ungdomslandslaget då, P04-landslaget, eller vad heter det egentligen? Är det vi blir ju U17 nu, eller U16, kan inte exakt. Men du är ju aktuell där också, hur har det gått på senaste tiden? Vi hade ett läger för typ 2-3 veckor sedan, och då gick det som jag trodde att det skulle gå jättebra. Men just för det här med corona så var jag tvungen att åka hem näst sista dagen, för jag blev illamående. Just det. Så jag hann träna 3 av 5 träningar, och de 3 så, alltså, jag verkligen visade vad jag går för. Liksom. Du var nöjd liksom? Jag var jättenöjd. Okej, men du hade blivit illamående? Ja. Du bara ta nya tag nästa gång? Ja, det kom igen, nya tag. Vad heter det, hur funkar det med lov och sånt där borta? Kommer det finnas som i vanlig skola i Sverige, eller liksom, så här, jullov och såna grejer? Ja, när Dejan spelade i ungdomsakademin i Atalanta, då kom han hem vid julloven och sommarloven. Och om han typ fixar 3 dagar ledigt, då vill han komma hem till Sverige. Liksom. Så jag ska försöka göra det där borta också. Och familjen lär ju följa med? Ja, de kommer då och då. Liksom. Ja, men om vi säger så här då, nu är du 16. Om 5 år, när du är 21, vart ser du dig själv då? Jag ser mig själv i en stor klubb i Europa. Där små barn har sitt namn på sin match. Det är mitt namn liksom. Att jag ska vara en stor förebild för små barn och människor liksom. Lever du på fotbollen 5 år? Ja, det hoppas jag. Är du aktuell för... A-landslaget i Sverige, tror jag. Ja, jag hoppas jag gör det igen. Ja.
Ja, men det är bra. Vilken är största idolen liksom, som du ser upp till? Fotbollsmässigt? Ronaldinho skulle jag nog säga. Varför just han? Jag älskar hans spelstil. Liksom samba, brasilian fotboll liksom. Det ska bli riktigt intressant att följa David Perez karriär framöver. Och jag önskar han verkligen stort lycka till. Glöm inte att prenumerera på Fotboll24, för nu är jag verkligen igång igen. Och vi ska äntligen börja ladda upp fler videor på kanalen.